lite annat. Hej John Dahlström. Hej Gustav. Hur är läget? Det är jättebra, själv då? Oh, men det är bra, tack. Vi såg precis er träna första passet här för veckan. Och imorgon åker ni till Malmö för, vad blir det, fjärde förstahandsmatchen. Men om vi kollar tillbaka från tre första, vad är dina tankar kring dem? Ja, det är väl som vanligt i början av försäsongen, man är lite knackig och så vidare. Hade två tajta matcher här nu senast mot både Örebro och Rögle. Så det var skönt att känna på det här med lite roadtrip. Det är ju inte någonting man gör under sommaren liksom, så det är skönt att komma in i det. Har en del att plocka med oss, både bra och dåligt. Men ja, en väldigt bra lärdom för oss, tycker jag. Första matchen var ju som sagt på Gotland där mot Linköping. Hur välte jag nästan allt ljus här? Skitsamma. Första veckan där på Gotland, du har varit med ett år tidigare. Vad var mest nytt den här gången? Ja, nytt blev ju att vi hade en match där ute. Förra året skulle vi haft en match, hade inte det. Så det blev lite mer av ett träningsläge. Men i år så hade man ju träningar och gick och väntade lite grann på matchen på fredagen där. Så det var jäkligt kul att få börja matchandet där ute. Mm. Skyttekung förra året för din del och första målet den här säsongen för klubben. Det måste kännas rätt gött, va? Ja, självklart är det kul att bidra med mål. Det är någonting jag försökt jobba på under egentligen hela tiden jag varit här. Och det var kul att det lossnade förra året. Mm. Om vi ser till hela den matchen där du gjorde det första målet mot Linköping. Vad gjorde ni bra den matchen? Oj, det finns så, jag tycker att det är liksom det är en lång match i början av säsongen. Eller, det blir så mycket olika. 10 minuter bra där, 10 minuter lite sämre där och så vidare. Men jag tyckte det bästa av allt var att vi höll ihop som ett lag hela tiden. Och vi kämpade, även om man åker fel ibland och så vidare, så är det viktigast att man kör hela tiden. Det tyckte jag gjorde. Ja, för när man pratar med tränare om matcherna så tycker vi som ser matchen med lite mer icke-hockeyöga så var ju första matchen bäst, för då vann vi och så vidare. Mm. Men när man pratar med Filander så var senaste matchen bäst och då torskade vi med 0-4. Hur känner ni som spelare inför de två skilda matcherna liksom? Självklart så vill ju alla vi där inne vinna. Det är ju prio såklart. Mm. Men just här på försäsongen så är det ju som sagt lite annat man tänker på kanske. Och det var mycket delar av spelet som vi har gnuggat på träning som vi såg lite mer under längre perioder senast mot Rögle. Så det finns faktiskt mycket att ta med sig. Mm. Om jag säger att John Dahlström är lite av en kulturbärare i Oskarshamn, du har varit här ganska länge nu. Håller du med om det uttalandet? Det får publiken säga. Ja, men jag frågar ju dig nu, jag har ingen publik här. Ja, men man har varit där på nu och jag trivs jäkligt bra. Så det är bara kul när nya folk kommer hit. Det blir lite av att när jag kom hit så var det folk som tog hand om mig. Nu blir man lite den själv och det är bara roligt, tycker jag. Mm. Du trivs i den rollen liksom? Ja, det har blivit så. Alltså, oavsett om man hade gillat det eller inte så blir det ändå så man är. Men jag trivs jättebra med det. Och imorgon åker ni som sagt till Malmö för den fjärde matchen. Vad blir nycklar för att göra, jag ska inte säga vinna för det var ju tydligen inte prio, men vad blir fokus för att göra en bra match där? Vinna vill vi alltid, det får säga först. Men jag tycker att det är liksom prio är att vi har det här vi har gjort på träning och jobbat på och gnuggat så vi får större delar av matchen med det spelet som vi vill ha. Och desto mer minuter vi har med det spelet desto större sannolikhet blir att vi vinner. Så det är väl det jag vill se framförallt. Tippa resultat, vill du göra det? Nej, det gör vi på under serien. Tack John. Tack.